Ja, da var det Josh. Han er jo som sagt slippery. Han har en ekstra action. Og den bruker han på å prøve å skjule den ene der. Og få bort den. Det gikk jo ikke, så da måtte han ut her. Og så har han Utilogautofest. en ekstra action til. Så frågan är om det ska vara en till. För nu måste vi ju plocka bort alla dem. Så ja, nej, jag bara vanlig shotgun, så den lugn i förhåll till reloading och sånt. Men jag får ta ut en av de här. Vi har vapen nog till att kunna ta ut. Så ja, vi kan ta alla. Ja. Kan vi köpa det? Ja, så då bara tar jag ut ett skott. Och det var en träff. Då var vi bort en sån. Poäng. Poäng. Och poäng. Det ser ut på här. That's it for han, ja. Då var det Amy. Hon sitter jo verkligen fint i det. Hon sitter jo fast. Det hon kan göra. Hon måste ju söka. Hon har plenty av ammo. Så hon får ju reroll. Gäller det på det gäller på sort of shotgun. Okej, okay. Så att om jag missar så kan jag ta en skott till. Och då prövar hon att skjuta ut dörren mot dem. Det var en träff. Och så är frågan om jag ska göra en reroll. Pröva att få två träff eller att missa. Men så har hun en free move action, så da kan jeg flytte inn i det rommet der, eller det rommet der, om jeg skulle missa den. Hva sier du? Skal jeg prøve å ta en til? Reroll. En reroll? Få treff. Og da går båda bort. Så. Poeng. Men efteråt så får hon ju besök av två stycken. Tre stycken. Kommer ju inte ännu nu. Kanske nästa runda så har hon kanske lite tunnare där så att om hon kör samma grej en gång till och så Men kan hon sticka. Hon har en move action. Free move action in dit. Då kommer ju de bara in dit. Jag måste tänka på att vi har det kortet där. Ja, det jag tänker på att de tre här, de kommer in och så kommer de in dit. Ja. Men så länge hon kör ju bara en gång har gjort en move. Och sen gör hon noise. Och sen så. Ja, precis som att då blir det ju nice. Ja. Nice så. Noise. Amy, det är Docs tur. Han har egentligen inte så jättemycket. Och som sett så har vi två zombies som är farliga. Så det jag gör, det är ju han och det är han och det är han. Det var tre stycken. De här är ju inte farliga. Men vi måste bort från det området. Så att det bästa är att jag tar ut honom. För det är att då kan du på en måte förflytta dig, för vi måste ju passa oss för honom. Då kör han en slakt som är det enda vapen han har på. Och det gick. Och då är det bort med den. Poäng. Point. Point.
Så. Det är ganska safe förutom för den. Jag klarar mig ju, men jag kan inte stå där jag är nu. Men det är ju den. Det är de två som är farliga nu. För. Det är ju det. Jag kan inte stå där jag är nu, men jag kan ju helpa. Ja, men jag har en extra action. Mm. Så jag kan gå ut. Då är det nog det bästa att gå. Nej, för då har jag fyra stycken där. Men hon kommer ju hon kommer ju inte bort dit hon heller. De är ju rätt. Frågan är om du överhuvudtaget ska flytta dig eftersom att... Jo, men jag måste, för ellers så kommer jag ju inte bort. Alla måste flytta sig på det området. Inte nödvändigtvis som vi har tur, för jag har ju shotgun, tre actions. Ja, men han... Ja, men... När han flyttar ut dit... Ja. Så kan han inte göra något för honom, bara en action. Ja, han kan inte, men då kan ju inte jag flytta bort heller efteråt. Nej, ja. Förvisso. Ja. Det är problemet det. Är ju att om någon flyttar dit och jag börjar skjuta med long range weapons. Ja, precis. Så stryker jag det in dit som är enda chansen. Om vi ja, ska. Och då måste du vara Amy... Ja, men så är frågan, de flyttar ju bort dit, det är ju det mest, och de flyttar in dit. Den här var vrien, nu står vi lite så där. Jag måste flytta in där som Vanda är. Jag måste det, jag har inget annat valg. Så får vi prova så att laga noise annanstans så han vill träcka bort från det rummet typ. Så. Så får jag bara bort med dem jag har kvar här nu. Jag måste ta den, jag måste ta den, jag måste ta den. Ja, men de tre är de viktigaste att ta ut, ja. Precis. Så vi börjar med Phil med sin shotgun. Fyra plus. Jag börjar med han. Det funkar. Och på 10. Och sen har vi Phil igen. Och han kör den här gången på det. Fyra. Mm. Sen vill inte Phil göra mer, för han tyckte det här var där jobbet, han var jätterädd. Så Phil, han... Jag vill då också. Wanda... är ju... En move action. Mm. Move action. Jag ser allt tillbaka. Ja. Vi kör med. Köta. Det måste väl funka. Missar han också. Jag får allting att gå ut. Ja. Nice. Så. Då har vi en action. Sen har vi Naughty Ned. Och en lång range av han på rifle. Tre. Ja, så för okay. Han flyttar in där. För det är att nu måste vi bo ut. Det vi ska göra nu. Det är att när han kommer ut hit så ska han få flytta och make noise för att locka han med sig. Så att han må hela tiden på en måte. Det handlar om att jag måste få
Bedöda han då? Ja, de kommer ju in här, de här. Mm. Men han måste bort. Han måste ju in dit. Ja. Han har tre... Ja, två skott på mig. Ja, om du klarar att ta ut två av dem så hade det varit. Men du måste bort och in på det rummet. Du måste också flytta in dit. Ja. Så det är två prövskott och sen får vi se vad som händer. Du också har plenty av fem år. Och snett. Ja, men det är inte till rifle. Åh oh, nej. Så det är tre eller mer. Ned med dem. Det var hit. Man kör stort sett samma procedur. Siktar lite mer till vänster denna gången. Det var okej. Ja. Perfekt. Så. Nice points for me. Jag ska nu flytta. Och sen kan man ju gjort bort så här. Men då är det ju ganska så tomt i övrigt. Ja, men det är ju där Josh kommer in. Precis. Då är det zombie moment, va? Då är det zombie moment, ja. De där går in dit. De här går in hit. Den går ut. Den går ut. Den går dit. Mm-hmm. Och de här går... Och de ner hit, ja. Så, och så de två. Så. Mm. Spår. Jag är mycket mer aktiva med att skjuta och ja. Inte spela stealth. Stealth warriors. Spawn. Då börjar vi där. Mm. Vi har 25 till våran oss. Men i och för sig har vi tränat med dubbelpacade walkers. Ja. Ja. Vi har 9 där uppe. 4 walkers. Du kan inte förhöga sig. Vi har 29, 4 walkers. Ja, absolut dödat läckan. Ja. Och vi har 10, 1 walker. Ja. Det är ganska bra för att ta med. Så.